Ja, feminism, det är den sista ismen som du ska lära dig om. Feminism, vad vill feministerna? Jo, feministerna, de säger så här. Det är inte jämställt mellan könen. Mellan män och kvinnor, mellan pojkar och flickor. De säger att vi lever i ett patriarkat. Och det betyder att männen har mer makt, de har mer att säga till om, de tjänar mer och de är faktiskt mer värda. Mm. Det vill feministerna göra någonting åt. Så om man säger att man är feminist, då säger man att jag vet att det inte är jämställt i vårt samhälle och jag vill jobba för, jag vill verka för att det ska bli mer jämställt. Mm. Feminismen har funnits länge. De första feministerna man har hört talas om är redan på 1700-talet, 300 år sedan. Men det är framför allt sedan början av 1900-talet som feminismen faktiskt har blivit stort, kan man säga. Mm. Nu har vi ett feministiskt parti som vill komma in i riksdagen. De ställde upp till val förra valet också. De har ju kommit in i EU-parlamentet. Det pratade vi om, minns ni det, i slutet av fyran? Det finns många feminister som kämpar för ett jämställt samhälle. Alla ska ha det lika bra. Och här kommer en lista på bara några. Det är inte alls många, men bara några. Så att ni ska få se att det är många kvinnor som har kämpat för att vi ska ha ett jämställt samhälle. Ja. Feminism, ja, det kan du nästan se, va, att Feministiskt initiativ är det partiet som hör till ismen feminism. Så får vi se om de kommer in i riksdagen i september när vi har valt. Nu har vi gått igenom alla ismerna, ja, kan man säga.